Så de kollar frisyren. Och andra saker som de inte får på sig eller med sig. What your plan for the day? Okay. More or less. Yeah. I don't know if they read it or not. No. Here, an example. Curso, curso, curso. These teachers aren't here today. Oh, I see. No substitutes. No. No substitutes? No, they don't have any substitutes. What do the students do then? They play in the room or they go outside and run around. Okay. Frånvaron här, eller närvaron. Mm, jag tänkte om 20 minuter för sent ungefär. El presidente Abelardo Rodríguez expide el Código Agrario 1934. Francisco Mujica, quien participó en la redacción del Plan de Guadalupe y en la elaboración de los artículos 3, 27 y 123, muere en la Ciudad de México 1954. Inga lärare får någon fortbildning, så används inte datasalen mer än vår amerikanska vän Jan som är gästlärare här. Många är inte 15-16, de måste vara 18 för att ta körkort här, men de kör bil hit ändå. Biblioteket. Här har vi en biologisal. Nu har vi kommit till danssalen. Och här tar man emot gäster. Här finns fem verktyg som ska förhindra att eleverna kidnappas. Eleverna lever ett väldigt skyddat liv. De får inte gå eller cykla till skolan, utan de hämtas av en privatchaufför eller av sina föräldrar. Part of the security system is the kids, some kids are not allowed to leave the school without a guard. So they sit here after school and they call them by, as their parents' car pulls up, they'll have a thing in the window, it'll say like two blue or three green. And they stand there and they call the kids off of these benches and then the guard takes them one by one to their personal cars.